Ja, välkomna till Filmhörnan och den här gången ska vi prata om filmen Jalla Jalla. Då handlar det om Jalla Jalla, alltså Jalla Jalla som är en Memphis-rulle från 2000 och ja, det var faktiskt Josef Fares första riktigt stora film som fick ett ganska stort genomslag sådär. Ja, den gav ett väldigt stort genomslag och fick till och med en del internationella priser och sånt där och varit en enorm succé. Ja, det var ganska fascinerande faktiskt. Lite fun fact bara. Det här var faktiskt den första filmen som jag såg på bio under 2000-talet med både min mamma och min syster. Shout out! Det är ju då en komedi som handlar om... det handlar ju liksom om två kompisar som måste handskas med lite olika problem i en typisk svensk småstad. Och ja, det är ju väldigt, det är ju en väldigt säregen film måste man säga. Det är svårt att prata om den utan att spoila någonting, men... Faktiskt, vi kommer nog gå in på spoilersektionen ganska snabbt här. Det kommer nog ganska snabbt. Ja. Det man kan säga, det jag tycker då som faktiskt skäms kudden fram, inte har sett Jalla Jalla förrän nu, är att Josef Fares har lyckats ta hand om, göra en väldigt bra, rolig, trevlig, briljant film om väldigt svåra ämnen. Ja, absolut, absolut. Det var lite det jag tänkte också komma in på att jag menar, problemen som de avhandlar är ju väldigt, väldigt tunga egentligen. Alltså, det är ju väldigt tunga det är ju problem. Väldigt sådär. Och de är alltså väldigt personliga. För man till exempel tar nu då att alltså, vi kan ju nästan gå in på spoilersektionen direkt. Ja, det är nästan omöjligt att prata om den här filmen utan spoilers. Faktiskt. Så, spoilers! jag tänkte på det här liksom att dels så har ju han karaktären Roros problem. Att han, med släkten, att de vill att han ska gifta sig med den här flickan som de har valt åt honom och han vill inte det för han har redan en tjej som han älskar liksom. Och sen svensken Måns då, som har problem med potensen. Och det här, de här två problemen går liksom parallellt med varandra och då, det avbildas väldigt... väldigt sådär som att man, alltså det är det jag tänker på också, att även om problemen är väldigt tunga problem så tacklar den här filmen hela upplägget med en sån skön och avslappnad stil på något sätt, för man får aldrig den här känslan av att det här verkligen är något dramatiskt och tungt liksom, utan det här är liksom, man hör det i musiken också liksom, man säger if I used to love you babe, du vet den där liksom. Ja, det är ja, alltså jag tycker det är fascinerande hur de har. Alltså det är verkligen, det handlar om jobbiga personliga problem, men det är så det är som komisk twist på det hela liksom. Ja, det är ju samma, om man ska jämföra då så är det ju samma problemställning som han tar upp i Jalla Jalla som sen några år senare återkommer i filmen Farsan. Okej, okay. Skämskudden framför den har inte jag sett. Så man säger så. Ja, och det är alltså samma typ av problem som den här killen Roro har, fast jag menar, farsan skulle man nästan kunna kalla för Jalla Jalla 2 också. Det är så, för att det bygger lite vidare på just den här problematiken, va? Ja, jo, det är sant. Jag tänker på att antagligen så, alltså filmskapare gör ju film av det som de känner till och sånt där, och många filmskapare drar ju inspiration av sina tidigare verk också. Så att han kan ju lätt ha gjort det från Jalla Jalla liksom. Ja. Sen har man då dessutom en sån fantastisk karaktär att jobba med som farsan. Ja. Som då spelas av Jan Josef Fares, farsa Jan Fares. Mm. Som gör en helt fantastisk karaktär.
både i Jalla Jalla och i Farsan. Ja. Fast man märker i Jalla Jalla så är han betydligt yngre. Han är yngre där, va? Lite mindre mage också, ja, fast den är fortfarande, den är ändå liksom... Den är ändå där, va? Men det är väldigt svårt att låta bli att tycka om honom. Ja, alltså, det faktiskt. Han är ju en sån om... Han är ju väldigt godtycklig karaktär i Jalla Jalla i alla fall, som bara jag kan prata för. Och där, man blir ju sympatisk för att han är ju inte en sån här hemsk människa som liksom du ska gifta dig för att vi kräver det. Utan han är en sån här, liksom, så här som till slut liksom ändrar sig och bara säger okej, vill du inte gifta dig, det är lugnt liksom. Så, bara, det är lugnt, jag fixar. Såg du förresten den här sektionen i slutet där när farsan sitter med sin mamma där och bara... Vad tog Roro vägen då? Nej, han ville inte gifta sig. Vad då? Annars. När som kan ni jobba så vi. Nej, mamma kan inte jobba så. Mamma kan jobba så länge jobba så. Inte sagt att ni har? Nej. Kallas, han har inte sagt att ni har. Kunde på oss. Tack, ni besör. Ja, precis så. Väldigt avslappad till. Ja, verkligen. Skönt så här det. Ja. Det enda man kan säga, om man nu ska vara lite negativ om filmen, det är väl att den var lite, slutet var lite förutsägbart. Ja. Hur det kunde vara, man behöver inte titta länge på filmen för att börja gissa sig till hur det skulle sluta. Nej, det är ju en klassisk, vad ska man säga... Romeo och Julia story-ish. Liksom. Ja, för den stora skillnaden då, skillnaden från Romeo och Julia, det är att det här slutar lyckligt. Ja, precis. Men det är intressant att du säger det där också, för att just slutet fick de ju... Det var ju en väldigt stor bit som de klippte från slutet. Det ingick ju bland annat en väldigt lång biljakt som inte biopubliken fick se. Mm-hmm. Det finns på DVD-skivan på extra spåret så finns det så här bortklippta scener och grejer. Och då, fast jag kan förstå, för jag tittade på det igår också, liksom att jag kan förstå att de klippte bort det, för det fick den här brodern då, den här typiska ärkeheders karaktären, det fick honom att framstå som en riktig psykopat som ville mörda sin syster och grejer. Så det var lite så här, han jagar dem i bilen och sen så liksom så skriker han typ så här att jag är Paul, jag ska döda er liksom så där, och håller på, man bara okej. Okay. Lite väl, fast det är lite kul också, man kan ju bara prata om det lite kort här, att till slut så slutar den här biljakten med att polisen stannar båda bilarna. Och då verkar det som att alla kommer att åka fast. Men sen så den polisen som stiger ut, det är ju han som Måns pratar om med sitt potensproblem. Där. Så han liksom så bara väldigt sympatisk och säger bara, men det är lugnt, åk ni. Liksom, vi tar hand om den här. Liksom, så det var väldigt mycket som inte publiken fick se ändå. Men jag vet vad du menar där. Vi kan ju... Det ska jag säga att det förtar inte filmen på något sätt. Nej. Det är definitivt inte vad det är. Den är ju definitivt sevärd för folk som liksom... Jag skulle klassificera den här filmen som en sån här, vad ska man säga, chill-out-rulle som passar verkligen alla. Det passar äldre för liksom budskap, och det passar yngre för att de liksom, det är liksom komedi och ändå liksom så här. Ja, där kan man verkligen bara prata om familjefilm, åtminstone jag från 13 år uppåt. Ja, precis. Men när de börjar prata om Dicken, då är det lite sådär, men det är ju liksom upp till föräldrarna vad ni tycker är okej, men ändå så, det känns... Jag skulle väl säga ungefär från 13 år kan man notera den och ha... Ja, men precis. Jag skulle säga att den här filmen är väldigt välbalanserad. Ja. Vi kan ju prata lite om rollerna då. Vi har ju, det är ju intressant det som du sa här, att farsan spelas ju av regissörens och faktiskt huvudkaraktärens också riktiga pappa då, Jan Fares. Och Roro, huvudrollen, spelas av Fares, som är brorsa till regissören, som jag sa, Josef Fares. Och sen så har vi då Torkel Pettersson som spelar svensken Måns. Och vi har Tuva Novotny som jag för övrigt var jättekär i när den här släpptes. Och hon spelar Lisa. Och fun fact, rollen som Jasmin görs av en jätteung Lalle faktiskt. Så det är lite så här, det visste inte jag förrän jag sökte på IMDb faktiskt. Men det är ju just det där du sa om att han använder familjen.
För det, vi kan ju räkna liksom så här att det är först regissören Josef Fares, Roro Fares Fares, pappan Jan Fares, och sen är det även hans äkta lilla syster Caroline Fares, ja. Som spelar den här lilla tjejen då som är hans, vad ska man säga, i filmen hans och lilla syster. Och sen är det väl den här mamman i filmen. Jag vet faktiskt inte. Jag såg, så jag tittade på eftertexten och kommer inte ihåg vad hon hette, men hon heter Fares, hon är också. Så det är liksom verkligen en familjefilm. Det är familjefilm, bokstavligt talat. Verkligen. Ja, det är lite kul faktiskt. Hur man kunde komma in med liksom hela sin familj på det sättet. Det och får det bli så pass lyckat i alla karaktärer som du har blivit. Alltså. Ja, alla var ju liksom så här värsta... Det kändes ju, man fick ju liksom skådespelarkvaliteter av allihopa. Det är väldigt läckor, det är ju alltså... Tänk just på hon, den där farmorn. Som liksom, som verkligen pratar så här libanesiska. Och, liksom bara, och det är så kul, jag garvar varje gång när hon liksom står och pratar med Måns här. Och han fattar inte vad hon säger. Liksom så här. Och så bara pratar hon så här libanesiska med... Rara. Heter det libanesiska eller heter det arabiska? Det... Så här okunniga är vi, men okej. Okay, jag tror det språk de pratar i Libanon, om man säger så. Och det måste bli libanesiska. Ja, om det nu finns något språk som heter libanesiska. Jag vet inte, vi menar ingen disrespekt här, utan vi är bara väldigt okunniga. Det enda vi vet om Libanon är att det finns väldigt många folkgrupper och väldigt många därför förmodligen tillhörande språk och dialekter. Precis. Så att vi kallar det libanesiska sen. Vi gör det för enkelhets skull bara här. Men jag tänkte på det att när hon pratar med honom och så pratar och bara Du gifta? Liksom så här, hon verkligen frågar så här, om han är gift och han bara så här, jag vet inte vad han säger, han svarar något och sen så bara vänder hon sig till Roro och så säger hon på då libanesiska att liksom bara, nej, han är för skallig, han får låta håret växa först och grejer. Det är bara så här små grejer som gör att man liksom man skrattar liksom bara för att man känner igen det, för att hon gör ju det verkligen som att man tror ju verkligen på det här. Det här är ju verkligen så en farmor skulle bete sig som inte riktigt kan prata svenska liksom. Ja. Det är många saker. Jag garvade ju väldigt högt åt den här stackars dammsugarförsäljaren. Ja, just det. Han som liksom bara måste... Han visar... Och det är så roligt för att när han beskriver det här... Han säger något så här... Så jag tror kanske om jag skulle kunna komma in en stund så skulle jag kunna demonstrera det nya revolutionerande fläktsystemet som slår ut alla de tidigare triple-flex-ablexerna. Och man bara såhär, det är såhär technobubble som man bara såhär och man hör att det är påhittat. Man hör att det är påhittat, men det som är roligt det går ju med en liten personlig flashback va. Alltså. När Roro kommer hem och han hittar den här dammsugarförsäljaren sittande där. Mm. På demonstrerar och pratar då libanesiska med sin farfar som tycker att ja men låt han hålla på, han får städa lite där så kastar han ut. Ja men precis, just det där. Och jag fick en flashback alltså av min egen farsa. Ah, okay. Som de facto gjorde en sån grej en gång. Han skulle dammsuga av några mattor och samtidigt ringer på dörren och där står den dammsugarförsäljaren. Varpå farsan plockar in den där stackars dammsugarförsäljaren och låtsas vara väldigt intresserad. Oh, fan. Ända till han har dammsugit mattorna va. Då, ja, jag ska fundera lite på det, du kan väl... Hör av dig senare. Så det går alltså till så i många... Det har inträffat och jag garvade ganska gott åt det här. Va? Det... Jag förstår det. Nu, kul att man kan liksom få en så här personlig anknytning till också. Ja, det var ju liksom... Och jag hur många stackars dammsugarförsäljare har fått dammsugit mattor? Ja. Bara för att någon ska slippa städa. Precis. Det finns väl inte så många sådana som går dörr till dörr numera? Idag är väl dammsugarförsäljaren och symaskinsförsäljarna som går dörr till dörr, de är väl utdöda? Ja, de är väl det, för jag har aldrig varit med om det, liksom. Inte ens när jag var liten. Liksom. Du ser så här, dörrförsäljaren överhuvudtaget är väl utdöd som jag kan. Ja, särskilt, jag gissar att man får mycket mer respons eftersom alla sitter på internet. Ja. Så genom internet får man väldigt mycket respons, så att det behövs inte folk som går dörr till dörr. Liksom. Nej. sen så jag måste säga en sak som
som alltid slår mig, alltså jag kan säga så här, det visst, det är ett väldigt stort problem det här med liksom det här med vad säger man, det planerade ingiftet och det här, och det är ju väldigt, det är egentligen det som ska ses som filmens huvudgrej, eftersom Roro och Jasmin då planerar att liksom inte gifta sig, men de ska låtsas gifta sig för att det ska bli lättare liksom för familjen, och så orsakar det en massa konflikter. Men det jag tycker är filmens, vad ska man säga, inte höjdpunkt, men den bättre delen, eller inte bättre delen heller, det låter fel att säga, för jag tycker allting i filmen är bra. Men det jag personligen fokuserar mest på är just Måns, det här, vad som är sidostory-arken då. Och jag skrattar alltid som fan när han försöker på så olika sätt få hjälp med potensen. Och på det sättet så tycker man också så jävla mycket synd om honom. Ja. För man ser hans uppgivenhet och det är liksom, man märker liksom, om man säger så här i början, när de liksom bara försöker med den här sexleken, att han ska spela grannen. Det är så fantastiskt osexigt, för att de gör ju det här på något sånt inrutat sätt, att när de kommer in och så börjar de prata om så här, nej vänta, vänd dig så där. Nej men alltså det känns så här, det är så här, jag menar visst, kommunikation är A och O i sex, men det känns så stelt. Så det är så här, man bara fattar att det här kommer inte funka liksom. Det blir så stelt så att det är de har tappat, det är ju känslan. Verkligen, och det är liksom, det är ju så. Sex egentligen överhuvudtaget är ju någonting som man egentligen inte riktigt kan planera in så där. För att man kan inte planera in att man är kort. Nej. Det är så här, på tisdag klockan 3, ja men då tror jag nog att jag skulle kunna få upp den. Det funkar inte riktigt så, nej. Nej. Och sen en annan sak som jag tänkte på också. Det känns lite som att jag pratar mycket, är det någonting du vill säga? Nej. Okay. Jag klickar in. Ja, det är bra. Jag driver på lite här för att jag ofta brukar vilja ha grejer jag säger, och då går jag igenom de här punkterna som jag igen sitter med. Det vet ni redan om sen gammalt. Nej men för jag gillar också det här med de specifika kärleksrelationerna, hur de ser ut. Det här var faktiskt första gången för mig som jag såg en film där paren inte var strikt homogena. Just det här med liksom att svenskan Lisa, Roro från Libanon, och sen liksom svensken Måns som blir kär i Jasmin som också är från Libanon. Så det är så här, det var inte liksom den här vita och svarta, utan liksom det var så här, det var blandade par och... Ja. Och det var första gången, jag tror det var första gången jag såg det i alla fall, och jag tyckte det var ganska häftigt. Det var så här, det var liksom ballt, jag bara tänkte så här, inte så att man var dum, jag fan vad var jag då, 15 år eller någonting sånt där, men ändå, nej vänta, vad kan jag ha varit? Man var ju 2000. Nej. Nej, det är sant. Jag var 17 år. Lite mer än vad jag var. Det var 17 år sedan, så det är bara räkna hur gammal du är idag och så ta bort. Precis. Då blir du ungefär 17-18. Men jag tänkte på det också. För jag var ju uppväxt i en lite mer... Jag föddes ju i Stockholmsområdet och bodde där i 9 år. Sen så flyttade jag till Värmland och hamnade där i 10 år. Och där var det också, där var det väldigt så här, vad ska man säga, ont om invandrare. Så det var någonting som jag inte riktigt var van vid, men när jag väl såg det på filmen så var det så här, åh fan, det kan gå till så här också. Ja, men det öppnade liksom som en annan värld också på något sätt. Och det är intressant med den här filmen Jalla Jalla, som jag tycker det är att det har gjort ett antal filmer just lite på det här som du var inne på nu, temat då, inte homogena par va, utan vit, svart, och bara liksom flika in en film som man kanske ska se då. Den är ju inte direkt ny va, men det gjordes på 60-talet. Gissa vem som kommer på middag. Jaha, jag har inte sett den, men jag känner igen. Det är ju med, jag tror det är Spencer Tracy som spelar fadern. Okay. Som ska få hem sin dotter och hennes kille på middag, och killen spelas av Sidney Poitier. Okay. En svart kille. Okay. Och allt vad som hände där i kring. Men det var bara en snabb inflikning. Men... Ja, nej, men det är därför du är här. Nej, men... det är någonting som man... Hittar man den någonstans så ser den här. Det där var dock inte Lasses klassiker som vi återkommer till. Men i alla fall, jag skulle säga det här att... en sak som också är så, som man kanske inte tänker sådär jättemycket, som jag minns alltid drog ner, eller alltid, jag såg det bara en gång i bion, eller på bio, men i bio, på bion,
Så varje gång det var på vita duken så drog det ner värsta skrattsalvorna. Och det var ju han, den här snubben som aldrig pratar, Benson. Han med afrot. Ja, ja. Han var ju sjukt skön, för han säger inte ett enda ord, tror jag, i den här filmen. Men han är liksom den stumme källan till det här absurdumskämtet. Ja. Att han liksom sitter där och, till exempel, man kan ta den här scenen när de här raggarna kommer där och ska få tag i Rår och Måns, och de börjar springa där för han har liksom tappat bort deras hund och grejer och där. Och då sitter ju han bara kvar där och sitter där med låset och har ingen aning om vad som pågår bakom honom. Han bara sitter där och är i sin egen lilla värld liksom. Och han är så skön på något sätt. Det är liksom, han är så clueless och ändå verkar han leva så här sitt normala liv medan allt kaos pågår omkring honom liksom. Ja, det är väl, han verkar inte påverkas av någonting. Nej. Och han sitter ju där även i slutet av det här, du vet, det här bröllopet där. Bröllopet. Och så ser han, alla börjar bråka. Två släkter mot varandra och Benson bara sitter där och bara jag tycker det är skitkul liksom så här. Ja, nej, men det var allt för mina, vad ska man säga, memoarer eller så. Så att härifrån får jag improvisera, men vad ska man säga? Hur ska man avrunda den här filmen? Jag vet inte vad man kan säga så här, att har man inte sett den så se den. Ja, det är det. Det är definitivt. Mm. Den är ungefär 1,5 timme lång och det är väl använda 1,5 timme att se den. Ja, faktiskt. Jag växte upp med den, så att för mig så känns det fortfarande som en ny film. Men jag kan ju erkänna att det börjar bli en svensk kultklassiker. Också. Den börjar bli hamna... Om man inte har sett någon av Fares, eller vad säger jag, Josef Fares filmer, så ska det är den man ska börja med. Det är liksom inkörsporten. Det är inkörsporten. Mm. Sen, han har ju gjort många filmer då, men de tre mest kända, det är ju... Jalla jalla Kops och Farsan. Ja. Och de andra två har jag då inte sett än, så att det ska jag återkomma till. Och återkomma till, de är precis definitivt sevärda och kanske tas upp någon gång inom filmarna, någon gång inom framtid. Jag skulle bara säga det, vad tyckte du om den här scenen när han går och hälsar på Roros typ farbror som är en naturdoktor? Det är en av de bättre scenerna i filmen, tycker jag, när han liksom sitter där och bara, och de ska göra så här värsta övningarna och grejer och bara, man bara sitter där, för att man tänker så här, ja, vi har alla någon sån i släkten som är så här, den här kufen som liksom man kan gå till och man har det finns ju alltid någon sån här kuf för de flesta släkten. Ja. Jag hoppas det inte finns någon sån där med. Nej. Men du vet att man aldrig, den har inte poppat upp i alla fall. Du kanske är den kufen. Ja, det kan vara jag, det vet man aldrig. Men just det här med naturdoktor och ja, lite så här, ska vi kalla det mumbo jumbo. Ja. Det är ganska vanligt och ganska utbrett i alla fall. Alltså. Ja. Det känns ju inte helt orealistiskt. Nej. Nej, men jag tänker på, liksom, det är så kul också, för de blindar ju in skämten samtidigt. Alltså det blir som... dubbla skämt, det blir skämt i skämt. Ja. Så först det här, bara det faktum att han går till en naturdoktor som är hans farbror, råkar vara hans farbror, okej, okay, fine, fair enough, det köper jag. Sen så liksom sitter de där och på vägen dit så säger Rå liksom så här, du har inte blivit fag liksom, så här, du har inte blivit så. Och sen så bara nej, och sen så sitter de där och så pratar de i soffan där och hans, och de tar upp det liksom, fast han fattar inte, och farbrorn säger liksom bara, ja, då är han säkert bög. Det är så här, man bara nej, men det är. Och det som är bra med den här filmen också, som sagt, är att den är väldigt mild. Den innehåller inga svärord, inga såna här. Och det skulle man ändå kunna tänka sig, att för att det här är ändå liksom, det avhandlar, vad ska man säga, som en svensk, kanske eventuellt kranskommunerna, men i alla fall en småstad liksom, jag vet inte om jag såg det. Det tänkte jag också ta upp. Vad tror du det är för något ställe de ska liksom filma det där på? Eller att det ska föreställa? För att... ja, alltså, det... Jag såg inget tecken på så här, någon tunnelbana eller något sånt där. Men jag såg det finns en scen där hon, Jasmin, träffar på han, Måns. Och då står han och väntar vid en busshållplats.
Jag är inte säker på om det är Stockholms lokaltrafik, alltså SL-busshållplats, men jag hade för mig att det är det. Men... Och å andra sidan så vet vi ju det att om de står vid en SL-busshållplats så kan de ju vara ett litet fel, de kan ju låtsas vara i Karusön i alla fall, va? Ja, precis. Jag menar, jag tänker dock på vilka dialekter de använder. Ja, precis. Så det är inte direkt någon dialekt. Jag tittar på dem så här. Jag tycker när det är kul när man tittar på en film och försöker se var är det här inspelat någonstans. Precis, precis, precis. Vilket ibland får mig att få krupp. Speciellt när jag känner igen, va, hur de rör sig i filmen och man konstaterar att nej, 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 nej. Det här går inte. Det här är helt fysiskt omöjligt, va. Ja, det är mer filmer som inspelade i Stockholms miljö som jag kan säga det om. För att jag är lite för dålig på städer i resten av Sverige, men det inträffar i en del filmer att de kör på regnvägen och så svänger de vänster och så kommer de in på Vallhalla vägen. Ja, precis. Och det är helt omöjligt, va. Ja, men såna där... Det funkar ju, det ser ju bra ut på filmen. Mm. Ja, det är ju någonting som jag stör mig på. Jag har aldrig riktigt tänkt på det så där just i detalj, men en sak, det är en sak som återfinns i så här storfilmer också. Till exempel så har du då den här, har du sett de nya Batman-filmerna? Eller nya, men de här 2000-talsfilmerna. Nej. Med Christian Bale. Med Nolan. Nej, de har jag inte sett. Ja. Det kan vara någonting att komma tillbaka till. Men jag tänkte bara ta det som ett exempel att i sista filmen, Dark Knight Rises, så har du liksom, det ska handla då om Gotham City. Och då gör de så här liksom att de håller på att spränga broar. Nej, inte spränger, men de håller på, eller gör de det? Jag kommer inte ihåg, men det är någonting med broarna. Och då tar de en snabb så här, ett klipp till en utzoomning av staden. Och man ser att det är Manhattan. Det är liksom, man ser att det är Manhattan med liksom så här Freedom Tower som håller på att byggas och liksom. Man bara så här, men är ni seriösa? Det ska handla om Gotham. Jag menar, okej, man brukar ta liksom så här mindre kända landmärken som kanske Chicago eller liksom sådana där grejer. Chicago använder de i de första filmerna, har jag för mig. Men New York, seriöst, det går inte att missta liksom. Det går inte att missa, vad det är liksom. Det där det är lite tråkigt, va? Ja. Men det är ju som så att många... Jag vet, man tar ju vad man har, men det är, man kan ändå liksom sikta in sig på... Någon lite mindre... Jag menar, klassiker exempel på när det gäller på olika inspelningsplatser som är hoplagda. Nu har vi glidit ifrån Jalla Jalla här, men ett riktigt klassiker exempel på alla har sett Pippi Långström. Ja, vilken av dem? Alla filmerna. Ja, okej. Jag tror det. Ja, vilket fall som helst. Om man tittar på dem så ser det ut som att där ligger Villa Villekull och så bor Tommy och Annika 150 meter bort. Ja. I filmen får man den illusionen. Ja. Men i verkligheten är det ju så att Tommy och Annikas hus finns strax utanför Trosa. Och Villa Villekull finns på Gotland. Ja, just det. En jävla promenad längs gatan. Det är en lång bit att gå emellan. Ja, okej. Så att, men på film, det fungerar. Och ibland är det ju så att man måste... hoppa mellan miljöerna för att du ska få miljöer som stämmer. Det är sant. För att du... Nej, men det, ja, det har du rätt i. Men nu tänkte jag så här att... har vi någonting mer att prata om, Jalla Jalla? Inte om Jalla Jalla. Inte sådär. Det enda vi avslutar med är att gå och se den om ni inte har gjort det. Och sen är det någon film ni tycker att vi ska titta på? Precis. Prata om? Skicka in den till mejlen som kommer på slutet eller skriv i kommentatorsfältet under där ni har sett filmen. Exakt, det är väldigt bra. Vi tar alltså emot rekommendationer. Vi har huvudserien handlar ju då om, det är lite olika sådär, men storfilmer blandat, svensk, lite sådär. Sen har vi då underserien Lasses klassiker som ni också kan rekommendera filmer till. Och ja, jag tänkte att vi skulle gå över till Lasses klassiker nu. Och hur var det? Du hade glömt filmen hemma. Jag hade glömt filmen hemma den här gången. Så att vi får väl hoppas att du kan fixa något snyggt i redigeringen här. Ja. Vad är det för film vi ska prata om idag då? Idag i Lasses klassiker så tänkte jag att vi skulle prata om en film som är en klassiker. Fast kanske inte tidsmässigt en klassiker. Och
Ni som är cineaster, ni kommer att veta definitivt vilken film jag menar. Om jag säger Sergio Leone, Ennio Morricone, Liv van Cleef, Eli Wallach och Clint Eastwood. Naturligtvis så har alla cineaster då redan funderat ut och skrikit den gode, den onde, den fula. Och det är en film, en riktigt bra spagettiväste. Spagettivästen var ett ord som användes för mindre bra västernfilmer som var producerade i Italien. Och det, i det här fallet så är det väl snarare som sagt att jag skulle önska att fler filmer var spagettivästen om alla var som den här filmen, den gode, den onde, den fula. Det är en film som innehåller väldigt, väldigt mycket. Riktigt bra klassiker. Många karaktärer. Blondie, den gode. Toca Ramirez, den fula. Och sen naturligtvis Liv van Cleefs figur, den onde. Och deras jakt på det här guldet som det handlar om. Som huvudstory, men sen finns det ju väldigt många stories till i filmen. Så att, ja, den gode, den onde, den fula. Av Sergio Leone. Det är mitt klassiska tips för den här gången. Ja, okej, okay, ja, men vad bra. Då, det låter som en bra film. Och det är kul att jag säger det så här nonchalant, för att jag tycker också det är en väldigt bra film. För att det är en klassiker definitivt. Och ja, jag har också sett den väldigt många gånger. Vilken är din favorit av den onda, den goda, den fula? Personen alltså, eller karaktären? Karaktären? Det var svårt att säga, men jag... Det måste nog bli den fula. Jag skulle säga det också att jag, när jag var liten så... Toca Ramirez, alltså, ja, det. När jag var liten så gillade jag den gode för att den onde var så ond och sen så är det den gode som trycker ner honom och han var ganska cool också. Men sen så, nu på äldre dagar så har jag tänkt såhär, men fan den fule, det är ju han som är liksom the comedy sidekick. Det är han liksom, som är... Det är ju han som nästan gör hela filmen för att det är han som håller på och babblar, det är han som hamnar i trubbel. Det är liksom, Clintan står ju bara där och ser cool ut och gör coola grejer men sen så liksom... Ja. Så det är, ja... Nej, men det är en bra film. Det är en riktigt bra film. En riktig klassiker. Men ja, med det så får vi avsluta det här avsnittet. Och som sagt, vi vet inte riktigt vad vi kommer att avhandla nästa gång. Men vi får se helt enkelt. Så får vi önska er en bra tid tills dess. Ha det så gott. Ha det bra. Hej då. Hej.